Vi bringer tillbaka motorsport från Flashy. Till täten. Nummer 17. Antonio Westerling. Före Jimmy Elofsson. Tredje platsen, Tom Lund. Nu är det dubbelt till Elofsson Lund i täten. Westerling på en tredje plats, på den fjärde har vi Bakman. Då har vi Westerling, så har vi Bakman och sen har vi 117. Som är Brian Westerling. Och sen har vi då Carl-Johan Brantestad och Fredrik Bakman. Bakman på fjärde plats och Brantestad sist i bästen. I ledningen är Bakman i nedåtstad. Före Lund som kör alltså i par, och sen är det 117 som är Brian Westerling. Han har snart åker rätt igenom. Han har fått en riktig bös i bakhanden, Tom Lund, ser vi. Sen är det Bakman på fjärde plats, och så har han åkt upp sig en placering, Carl-Johan Brantestad. Just nu 12 poäng för ledarparet. Sen har vi 4 plus 1, 5 poäng för Westerling. Något skrynkliga bilar i de i täten där. Två åtminstone. Det är frågan om Tom Lund orkar hålla undan för varning på nummer 17. Westerling där. På sista rundan då. Elofsson. Lund, Westerling. Bakman. Brantestad och sist i fältet, Brian Westerling. Okay.